Hej och välkomna till Austin, Texas, dag 3. Det här är ju Circuit of the Americas, COTA även känt som. Det här det körs IndyCar, det här det körs Formel 1. Och här har jag aldrig varit någonsin tidigare i hela mitt liv. Det här är, det är skitfett. Det är uselt väder för att vara helt ärlig. Man skulle vilja att det hade varit lite varmt, lite sol, lite mysigt med barbecue-doften hängandes i luften. Men det regnar, det blåser, det är kallt, det är... Alltså man ser på alla så här, de huttrar en del. Här bakom så börjar det kanske värmas upp lite. Det är ju alltså IndyCar-testdagar nu. Det här är första gången förarna kör årets bil. Så nu har man, idag är det 2 pass, förmiddag, eftermiddag. Imorgon är det likadant. Och då heter det, så kör de på banan här ute liksom för att testa inställningar. Och ja, få ordning på bilen helt enkelt. Lära känna den. Så att jag tänker att vi ska gå bort och möta Janne där borta vid depåerna. Se om vi kan få se en skymt av Marcus, av Felix, av deras bilar och sådär. Och så får vi bara hoppas på att det blir lite drägligare väder så inte bara blir regnkörning. Så ja, haka på hitåt. Varmt välkommen till COTA, Circuit of the Americas. Det är jag som ska säga det till dig. Sorry. Har du varit här förut? Jag har varit här 10 gånger förut faktiskt. Eller här är 10:e gången. Kolla. Kommer Scott Dixon tillbaka in i depån efter ett så kallat installationsvärde. Och det de gör när bilarna inte har rullat tidigare, det åker ut. Gör systemkontroller. Känner att bilen fungerar som den ska och sen så kommer de tillbaka in igen. Ja. Lämnar eventuell feedback på om ratten sitter rakt eller bromsarna dras nätt eller om det är någonting som man... Men du är kallt, det duggregnar lite, intermediate däck. Nej, alltså. Det är faktiskt inte intermediate, jag lurade dig lite tidigare. Det de har på nu, i IndyCar har man bara en typ av regndäck. Ja. Det vad jag sa är att det här är intermediate väder. Ja. Det betyder alltså att banan är fuktig men inte helt blöd. Det står alltså, inga vattenpölar. Exakt, för det är stående vatten och då behöver man ju ett sånt här däck. Och här är Marcus Eriksson, har fått ner bilen och på väg ut. Och Felix har redan varit ute och luftat sig lite grann och känt lite på det för hans del och det är lite kul. Vi kommer att kunna se, nu tittar på Marcus hjälm, Andreas, om du kommer närmare. Så ser du nu att han har en luftslang som sitter kopplad till hjälmen där. Och det här är ju en effekt av att man har satt på den här windscreenen nu då. Ja, då får ingen luftcirkulation nere i liksom. I sittbrunnen, nej. Och det där kommer tydligen att bli obligatoriskt i år. Att använda det där så alla måste ha det. Men du, vet du vad jag gör? Nu kollar man när han åker ut. Det är ju så hög ljud här. Du kan ändå inte prata. Låt oss gå lite där det är tystare. Nu rullar de ut igen, ja. Efter att ha fått förmiddagspass, det har varit lite kort. Känner du igen vems bil det är? Du borde kolla det här nu. Ryan Hunter Ray. Ryan Hunter Ray. Kört den där DHL-bilen väldigt länge. En av Andretti Autosportförarna. Som sagt, blött på förmiddagen och man rödflaggade till slut. Det var ingen idé att köra. Det har varit en lång lunch och nu försöker man igen en stund på eftermiddagen när det håller uppe. Problemet de har är att det är så kallt så du får ingen temp i däcken överhuvudtaget. Jag pratade med Felix Rosenqvist, han sa att han spann på femmans växel på bakrakan här. Och det är inte roligt, vet du, när så fort du petar på gasen. Och jag sa det, och hur upplevde du det här, du skulle in det lilla du har kört nu? Så här, du, jag hade fullt kolla reda på bilen, sa han, så han funderade inte över det. Va? Och det säger en del om hur trixigt det är. Då är ju inget kul att hålla på heller, va? Ja, de där tycker det är kul alltid, va? Men... Det är ju inte så det är tänkt att det ska vara. Man vill ju ha tempo. Ja, ah, visst. Och attackera. Va? Här får man bara åka och parera. Och så får du trampa på gasen så får du liksom parera.
Men imorgon ska vi bättre väder. Det sägs så i alla fall. Jag tänker så här, vi går in och kikar lite. Och sen så kommer de igång så tycker jag vi hänger vi kvar en stund och kollar. Och för, annars kände jag till en ställe som säljer lite Big Green Egg-grejer. Exakt. Mm. Och sen så har vi ett par ställen till. Vi ska till en bourbonbutik. Exakt. Vi kan inte åka hem från Texas utan en flaska bourbon. Nej, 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 nej. Aldrig. Det blir nog bra det här också. Kanske vi ska äta någonting. Oh, ja, jag vet aldrig. Nej. Eller, jo, lite grann. Ja, ja visst. De extremt. Åkte ut några varv. Nej, men, det vi fick reda på är ju att det finns en minimitemperatur för däcken. Ja. För banan och för däcken. Och sen finns det en för ambient temperature, alltså lufttemperatur. Och ingen av dem uppnås egentligen. Men framförallt är det däcken som stökar. Det blir farligt att köra. De är inte gjorda för det här väglaget. Det är ju svinkallt redan innan och så det här regnet som nu har börjat piska ner här, det gör ju inte saker bättre här. Nej. Nej. Så nu skiter vi i det här. Nu åker vi och shoppar. Ja, det tycker jag är mycket roligare. Så är vi tillbaka här imorgon igen. Absolut. Kom igen nu. Välkommen till Callahan's General Store. Jag minns ett reportage för vad kan det vara, 4-5 år sedan. Åh, är det inte ännu längre sedan? Ja, du och Eje. Ja, du och Eje spökade ut i något så inåt helvete. Mm. Och det var här. Det var här. Nej, men vi scoutade fram det här place. Det där är ju en riktig cowboybutik. Alltså, då första året vi var här, då gick det alltså en stor sugga här inne. Det var liksom det första man möttes av. Ja, men nu har du en höna där borta. Ja, i och för sig. Va? Men det var det första man möttes av. Och hon var ju som en hund här inne, fast hon var jättestor. Ja, visst. Ja. Så att, men hon har nog pliktat med livet i det här laget. Sen hade de en get ett år. Rimligt. Och sen förra året, tror jag det var, så hade de höns. Eller motsvarande. För det här är ju som att komma in i någon form av så här bonddrömbutik. Liksom. Mm. Det här är granngården upphöjt i 10. Ja, men, plus kitschet. Verkligen. Liksom. Och jag har faktiskt en Stetson-hatt som jag köpte här från det där första besöket. Den jag hade på mig då. Använder du den ofta hemma? Inte så mycket. Den är rätt dammig om jag ska vara ärlig. Ligger i linneskåp. Häng med nu och kolla på det. Jag skulle ju kunna köpt en cowboyhatt här. Mm. Men jag vet ju att det kan jag ju så att säga fetglömma att använda när jag väl kommer hem. Nej. Vi måste i alla fall prova en. Du har inget hår. Du måste skydda dig. Vad sa du? De är dyra. Ja, kolla vet du. Par tusenlappar. Visst, the real deal. Och vilka värdiga belt buckles. Jag menar, här har du liksom... Nämen du. Det här är ju coolt vet du. En sån här skulle jag när det går hem och skottar på uppfarten. Eller hur? Det här är ju riktigt overall. Teddy. Ja, men du, på riktigt. Det här kan man ju komma härifrån med ett par snygga jeans, ett belt buckle, en hatt, en flanellskjorta. Det är ju guld. Ett belt buckle, alltså brättet får ju inte vara mindre än en bilfälg. Nej, precis. Jag brukar tänka, vad heter det, frisbee. Alltså, ja, men Shelby Slot Mag. Hakar man fast. Regnet bara öser ner. Ja, för en gångs skull förköpte jag mig inte totalt. Nej, gjorde du inte. Varsin lemonad. Varsin lemonad, en flaska vatten till kameran, Andreas. Ja, ja, och nu tänker jag så här, du ska iväg och träffa grabbarna och spela in lite podd. Ja, vi åker tillbaka till lägenheten och sen så tar jag och sticker iväg och handlar lite käk. Så lagar vi lite mat och vi har lite korv från igår. Jag plockar upp lite andra godsaker. Det får bli nästa mål helt enkelt. Underbart. Mot hemmaköket. Jättebra idé. Nu drar vi. Nu drar vi. Oh, sorry. Du, välkommen till hemmamiddag då. Hemmakväll. Hemmakväll. Fan på tiden. Eller hur? Ja. Du snackade vi och spelade in podd. Ja, gick så där. Vad var det som hände här egentligen? Det hände en katastrof, för den ena ljudkanalen funkar inte. Så att Johan har tagit tag i det och försökt hjälpa till. Men jag tror att jag får ställa de där två intervjuerna helt och hållet. Det var faktiskt... Det var ett så kallat SBS.
Skit bakom styret. Ah. Eller Error 40 som det hette på radion en gång i tiden. Och då frågade jag sig, vadå Error 40? Jag har 40 cm från mixerbordet. Där står ju människan. Det är så helt värdelöst. Man laddar så och det blir så jättebra allting. Och så måste jag göra om allting. Men du gjorde det misstaget som Andreas har konstant varit på mig om att aldrig göra. Och det är att du lyssnade inte på när du spelade in. Jag tittade på ljudet. Ja, trodde att det var bra. Mm. Big mistake. Big mistake. Men du, det kompenserar med lite god mat. För ikväll är första gången vi inte äter ute. Ja. Så att jag åkte till Whole Foods. Apropå big mistake, alltså, åka dåligt. Till Whole Foods. Var det dåligt? Nej, men jag spenderade ju en timme där inne. Jo, jag gick runt och nynnade. För att jag tycker, jag var liksom så, man blir så harmonisk. Vi har ju den här korven som vi köpte på de här Smoky Denmark. Just det. Men jag hittade surkål, brioche, jag hittade fransk lökdipp. Oh, den var god. Den var jättegod. En massa sallad och sen så är det så här minibananer som jag tycker är det godaste som finns. Mm. Och sen så hittar jag någon citrus där borta som jag redan har goffat i mig lite utav. Och sen så är sån här honey... Vad heter de? Honey cotton, va? Visst heter de så, va? De här vindruvorna. Ja, så jag dem. Ja, som är så här supersöta. Stora som golfbollar. Fantastiska. Och inga kärnor. Inga kärnor. Mycket bra. Mm. Nej, så det är gott faktiskt. Du, men imorgon, då drar vi ut i banan direkt. Absolut. Hoppas vi på att det blir uppehåll. Mm. Bra väder. Mm. Så hänger vi där ute, kollar. Mm. Fick reda på idag att det hängde på att de inte körde, det är att den sammanlagda temperaturen, luft och bana, måste vara över 96 grader Fahrenheit, vilket det inte var. Och är det under det, då säger Firestone nej. Ja, just det. Då kan de inte garantera att däcken funkar. Då kan de inte garantera säkert. Nej, och det funkar inte däcken och då funkar det ju inte att köra. Då blir det farligt att köra, så att jag förstår dem. Ja, men det är ju bra beslut då. Men vad heter det? Och sen imorgon, då är tanken att vi efteråt måste vi försöka hinna till den här bourbonbutiken. Och sen ska vi på Terry Blacks och käka. Just det. Om vi inte hinner till något ställe till. Sista barbecue-kvällen. Ja, sista rycket. Det var en request från herr Eriksson. Ja, han ville dit. Det var faktiskt Marcus och Felix som tog mig dit första gången. Och Alex, Marcus tränare. Det var förra året. Mm. Då hade jag aldrig varit där någon gång. Trots att jag varit här så många gånger. Så åkte vi, Marcus, Alex, jag och Felix dit. Käkade vi barbecue. Jättegott. Nej, alla de här ställena vi har varit på är bra. Av olika skäl. Men foodtruck är rolig. Salt Lick var fränt på alla sätt, men Terry Blacks är också himla bra. Men problemet nu har vi ju varit på så andra många bra, så det kanske inte är så bra längre. Det är det. Enligt alla som har alla förstår sig på det så ligger det ju på topp 3. Ja, men det är bra. Men den är också risken är att vi kommer därifrån från banan sent. Visst, så det kan vara slutsålt. Jag tror att det är lugnt en onsdag kväll faktiskt. Mm, ja. Så att det är mer om det hade varit fredag lördag, då hade det varit svårare. Vi hoppas på det. Nu tar vi hugg in på maten. Nu stänger vi videobutiken. Tänk när det fanns videobutiker förr i tiden. Ja, en moviebox. Och Rocky 1. Jag tänker mera hyra 3 videos, 2 från topplistan, en gammal för en hundring. Tror att man ska kunna kolla 3 filmer på en helg. Mm, eller hur? Ja, det gjorde man ju aldrig. men det fanns en skärm i det där på något sätt. Nej, ja, du backar ut. Okej. Okay, ja. Hörrni, kul att du tittade. Tryck gärna på like. Vi ses imorgon. Ha det bra. Hej!